välkomna till min morgonrutin städning. Har ni inte sett min vanliga morgonrutin så se den först. Jag länkar den ner i beskrivningen. Men det allra första jag gör på morgonen, det är att starta en tvätt. Och nu är vi tillbaka där jag lämnade er i min förra video. Och jag sitter bara här och torkar av lite av Isabellas leksaker. Jag brukar göra det lite då och då. Okej, så då var det dags att starta morgonens städrutin. Och jag börjar med att ta den här lilla korgen som jag köpte på Ikea. Alltså jag älskar den. Men jag packar på mig det jag behöver nu här för att göra min städrutin. Så att jag tar liksom alla dukar jag behöver. Jag behöver en till kök, en till dammar och en till badrum. Sen tar jag allt rengöringsmedel jag behöver. Jag behöver ju både till kök, till så puts upp ytor och så lite fönsterputs. Jag behöver till golvet och badrummet. Ja, jag behöver det jag behöver helt enkelt för att göra den här morgonrutinen. Här ser ni allting jag samlade på mig. Okej, så steg nummer ett blir till att diska undan all frukost. Och ni kommer se här snart att Felicia satt och pysslar lite så att det ska städas undan. Alltså när hon klipper med sax, alltså det blir verkligen 1000 sådana här små bitar. Men hon gjorde lite pengar och hade så roligt så att vad gör det liksom. Men som sagt, jag ska städa undan frukosten och alltså bordet med små barn, alltså kan det bli kladdigare? Alltså Isabellas små fingrar med smör på dem är överallt liksom. Så att jag torkar av bordet med en vanlig spray bara och sen torkar jag av med lite vatten för att få bort produkten från bordet. Isabellas stol ska ju också tas så att jag bara tar av allting och sen tar jag de här bakteriedödande servetterna som jag köpte på Dollar Store. Alltså jag älskar dem och de luktar verkligen så gott. Okej, så något annat som också blir jättestökigt och kladdigt för tillfället är ju golvet. Alltså, jag tror mer hamnade på golvet i morse än vad det gjorde i Isabellas mage. Men hon håller ju på att lära sig just nu så att det är helt okej liksom. Sen är det dags att diska undan allting och jag älskar faktiskt att diska så att jag kan stå här hur länge som helst, inga problem. Och ja, ni ser fortfarande min lilla julmugg men jag har faktiskt packat undan dem nu. När jag såg den när jag satt och redigerade så insåg jag bara nej, nu är det dags att jag packar undan julmuggarna, Jonna. Men det har varit min favoritkopp att dricka kaffe ur. Och som ni ser här på golvet så sitter Isabella nära mig hela tiden. Alltså hon är så mammig för tillfället men det är bara mysigt så länge hon är nöjd så. Och efter att diska så är nog min favoritsak faktiskt att bara spraya ner köksytan och torka av. Alltså de här från Minky som jag köpte, den jag håller på att torka av med här nu. Alltså jag älskar dem, spring och köp dem. Alltså de är så bra. Jag tycker verkligen att de skrubbar jättebra. Just sådana här ytor liksom. Men sen går jag över ju med en vanlig trasa och lite vatten för att få bort alla produktrester liksom. De här servetterna köpte jag ju på Dollar Store för jag tror det var 10 kronor eller 14. Men alltså de är så perfekta att ha att bara gå runt och putsa upp saker här hemma. Alltså jag tycker det gör jättestor skillnad att putsa upp sånt här rostfritt stål och så vidare. Och som ni såg så hade jag väldigt mycket fingeravtryck på mitt kylskåp så att jag fick putsa lite längre än vad jag hade tänkt. Men ni ser här på vasken till exempel. Och bara en sån här liten detalj gör sån stor skillnad i hur städat ditt hem känns. Okej, så då var det dags att bädda sängarna och jag börjar med att öppna upp fönstret för att få in lite naturligt ljus. Och som ni ser så står min säng väldigt konstigt och det är ju för att Isabella ofta kommer upp i sängen på natten, eller har gjort det i alla fall. Och jag vill inte riskera att hon ramlade ner så jag puttade sängen in till väggen. Men hon har faktiskt nu de senaste nätterna sovit hela nätterna i sin egen säng så att jag har faktiskt ändrat om i sovrummet nu. Och ni kommer att se hur det blev i nästa veckas video. Men det blev så bra. Så att, jag har lite krångel här att bädda sängen som ni ser men det går.
Och ja, förresten, jag har ju alltid förespråkat att bädda sängen det första ni gör på morgonen för att det sätter tonen för morgonen. Men jag har helt ändrat i det, utan jag gör det lite senare. Och anledningen till det är att när vi sover så svettas vi. Sängen är ju väldigt varm när vi vaknar och så vidare. Och jag vill verkligen liksom se till att den är liksom helt typ kall och så vidare innan jag liksom bäddar på med ett stort överkast och så vidare. Så att jag vill helt enkelt lufta sängen innan jag bäddar. Och när jag är färdig i sovrummet så samlar jag ihop alla våra vattenflaskor. Jag och flickorna har vattenflaskor på natten för att, speciellt jag och Felicia, vi dricker väldigt mycket vatten under natten. Och sen diskar jag av alla. Jag fyller på min igen så att jag dricker mitt vatten här under dagen. Och alltså de här flaskorna, alltså jag älskar dem. De är så bra. Man får plats med så mycket vatten och jag fyller på med is under dagen liksom för att hålla vattnet riktigt, riktigt kallt. Sen är det dags att piffa till lite i vardagsrummet, så alla filtar ska ju vikas och kuddarna ska puffas upp och så vidare. Och sen så brukar jag ju även då torka av soffbordet och då använder jag bara faktiskt en våtservett. Det är på några andra städrutiner som jag gör med lite medel istället, som ni kommer se i en annan video. Sen plockar jag undan lite på mitt sminkbord om det är någonting som inte jag la undan från morgonen när jag satt och fixade mig. Och sen är det dags att sätta klockan på 15 minuter här. Och ni som har följt mig länge och sett någon av mina andra videos vet nog vad jag pratar om. Men varje morgon och varje kväll så sätter jag klockan på 15 minuter. Och under de här 15 minuterna så går jag bara och plockar. Jag plockar liksom och lägger tillbaka saker där det ska vara. Och ja, det är typ bara leksaker för tillfället som jag hittar och plockar. Men när man gör detta så gör man att det blir inte liksom övermäktigt. Det är inte att du ska gå och plocka hela dagen, utan du plockar 15 minuter på morgonen och 15 minuter på kvällen. Och nu i och med att Isabella kryper runt här på golvet så dammsuger jag faktiskt varje dag. Jag funderar faktiskt på att investera i en sån här handdammsugare just för att dra fram den här stora. Det är väldigt jobbigt för tillfället. Jag är trött på det om man säger så. Men jag dammsuger som sagt varje dag och ser till att det inte är några små smulor och så vidare som Isabella kan hitta. Så då är det dags att göra lite mellis till Isabella. Och lite anledning till att jag gör detta är för att jag ska göra ett steg där jag behöver att Isabella inte är på golvet. Jag ska tvätta av det där det behövs. Så då brukar jag göra en liten fruktsallad till henne. Och självklart gör jag även en fruktsallad som Felicia kan få efter förskolan. Och sen så när Isabella sitter nöjd med sin lilla fruktsallad så passar jag på att tvätta av golvet där det behövs. Och då använder jag en sån här liten spraymopp. Jag älskar denna, den är så perfekt till att bara ta fram och liksom putsa upp golvet där det behövs. Och oftast behövs ju verkligen runt Isabellas plats vid matbordet.
Sen brukar jag gå runt och ta alla vaskar i huset. Och jag tar vaskarna morgon och kväll. Just speciellt efter man har borstat tänderna och så vidare. Och putsar upp. Och jag brukar även, om det finns lite så här fläckar på speglarna och sånt, så putsar jag speglarna också varje morgon. Och sen rensar jag till katterna, deras lådor. Och jag går även och kollar om hamstern behöver ha rensat. Och som ni ser så tittar hamstern fram och säger hej. Hon vaknar alltid när jag kommer till buren. Och hon undrar om jag har något gott. Jag städar även där kattmaten har stått. Alltså de kan spilla så mycket. Så att jag gör fint där till dem och ger dem nytt vatten och ny mat och så vidare. Så det sista jag gör är att jag bara sprayar lite luktegott i huset. Tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas verkligen att du gillar den. Och att vi ses i min nästa video. Du får ha det så jättebra.